Vi har tagit oss igenom de så kallade fri- och rättigheterna och fortsätter med förutsättningar för en demokratisk stat. Och det handlar ju som sagt om grundlagsreglerade förutsättningar, det vill säga grundlagsreglerad demokrati. Och vi ska prata om begreppet rättssäkerhet som är mycket centralt, skulle jag i alla fall hävda, i en demokrati. Och jag skulle ju då hävda att man kan inte hävda att en stat är demokratisk om man inte har rättssäkerhet. Och rättssäkerheten kan man generellt, eller på ett lite enkelt sätt kanske säga, garanterar ett rättssystem fritt från godtycklighet. Alltså ett system av till exempel domstolar och lagar och allt annat inte agerar, inte reglerar på ett godtyckligt sätt, utan att det ska hela tiden finnas stöd för det sättet som myndigheter, rättsinstanser agerar. Ett lagstöd för hur de agerar. Så att de inte bara agerar lite utifrån vad de själva tycker och vill för stunden. Så. Det kan man väl säga vore godtycklighet om de bara gick lite på känsla sådär när de skulle till exempel sätta någon i fängelse, så går man lite på känsla istället för att gå från vad lagen säger. Ja, då hade det varit godtyckligt. I rättssäkerhetsbegreppet så ingår det då ett antal olika andra begrepp, till exempel legalitetsprincipen. Och den pratar jag om också i de delar av mina juridikkurser som handlar om straffrätt, för det är en väldigt centralt begrepp i straffrätten också. Och man kan säga att den består av olika delar. Den första delen är en lite generell förklaring av att all offentlig makt, alltså den offentliga makten, när våra myndigheter och staten och dess myndigheter då agerar, så måste de göra det med lagstöd. Så de får inte fatta beslut om någon, om mig som enskild medborgare till exempel, utan att ha stöd i lagarna för det. Och den här generella regleringen finns då i 1.1, tredje stycket regeringsformen. Det vill säga redan i den så kallade portalparagrafen i regeringsformen. Sen finns det mer specifikt i 2.10 när det handlar om straffrättslig legalitetsprincip. Som ju också är väldigt viktigt då i en demokrati. Alltså, inget brott utan lag. Det betyder att man har inte begått något brott om det inte finns en lag som säger att det här är ett brott. Ett brott definieras i brottsbalkens första kapitel, första paragraf, som en gärning som strider emot den lagen eller annan lag där det finns ett straff kopplat till den gärningen. Det vill säga strafflagstiftning. Så ett brott är när man bryter mot strafflagstiftningen. Det är inget brott om man inte gör något. Det är inget brott att göra någonting som inte strider mot strafflagstiftning. Så finns det inte en strafflagstiftning mot just det agerandet, så är det inte ett brott. Det är inte heller så att man kan liksom tolka det på ett ungefär, är ju det där ett brott. Det liknar ju väldigt mycket det där brottet. Så kan man inte tolka det. Analog strafflagstillämpning heter det. Det glömde jag skriva in här. Det är inte tillåtet. Och det är inte heller tillåtet med så kallad retroaktiv strafflagstillämpning. Det vill säga att man tänker sig att idag gör jag någonting som inte strider mot en strafflag. Det vill säga, det är inte ett brott idag. Om man imorgon stiftar en lag som säger att det är ett brott, det vill säga en ny strafflag imorgon som säger att just det jag gjorde idag är ett brott, då kan jag inte ställas till ansvar för den gärningen som jag gjorde idag. För det vore att retroaktivt, det vill säga gå tillbaka i tiden och bestraffa någon som har gjort en gärning som vid den tidpunkten inte var ett brott. Och det vore ett brott emot legalitetsprincipen, ett brott emot rättssäkerhet. Så skydd mot retroaktiv strafflagstillämpning och skydd mot så kallad analog strafflagstillämpning, där man alltså tar och tänker att ja, men ungefär detta brottet har ju begåtts. Nej,
har inte just precis det brottet begått som står i strafflagstiftningen och finns inte den gärning som man har gjort beskriven i strafflagstiftningen, då är det inget brott. Nästa viktiga del i legalitetsprincipen, det är att har man inte begått ett brott så kan man inte bestraffas. Det vill säga, myndigheterna får bara använda de så kallade straffen. Och straffen är i huvudsak, sen finns det alternativ till de här, men i huvudsak fängelse eller böter. Och man kan alltså inte dömas till fängelse eller böter eller något annat alternativ till dem om man inte har begått ett brott. Så inget brott utan lag och inget straff utan brott framgår av 2.10 regeringsformen. Som då en del i legalitetsprincipen. Sen har vi objektivitetsprincipen som också är viktig för rättssäkerheten. Och det är till exempel när domstolar eller förvaltningsmyndigheter, myndigheter som fattar beslut om oss medborgare på något sätt. När de gör det så måste de ta med ett antal saker i beaktande. Det vill säga att de måste agera utifrån vissa grundförutsättningar när domstolen dömer, när myndigheterna fattar beslut. Och detta framgår 1.9 regeringsformen. Till exempel så ska domstolar och förvaltningsmyndigheter tolka, eller man ska se alla människor som lika inför lagen. Det vill säga alla ska i allt sånt här offentligt maktutövande behandlas lika. Det ska inte vara någon skillnad på dig och mig. Det ska inte vara någon skillnad på ung och gammal. Det ska inte vara någon skillnad på rik och fattig. På invandrare eller svensk född. Det ska inte vara någon skillnad på människor på grund av hudfärg eller vad som helst. Vi är alla lika inför lagen. Är en jätteviktig del i objektivitetsprincipen som är en viktig del i rättssäkerheten. Saklighet. Så när domstolar och förvaltningsmyndigheter fattar beslut eller dömer så ska enbart sådana omständigheter som är relevanta tas med i beaktningen. Det vill säga att man får inte hålla på och slänga in att ja, sen så gillar jag ju inte honom så jättemycket för att han håller ju på fel fotbollslag. Så att, jo men visst, han ska nog inte få beviljas det där bygglovet till exempel som en förvaltningsmyndighet beviljar. Eller domstolen, ja, tveksam till om brottet är begånget, men han håller ju på Kalmar FF, jag håller ju på Östers IF och det är ju lite rivalitet där mellan Kalmar FF och Östers IF. Skulle jag vara domare i domstolen så skulle inte jag få ta med det i beaktning på något sätt. Det vore ju att inte vara saklig. Opartisk, ja, man får inte särbehandla någon, varken positivt eller negativt vid sån här maktutövning. Det vill säga att man får inte ta någons parti utan man ska se alla inblandade som vem som helst. Och här kan man ju komma in lite grann också på det här som jag inte pratar om här, men att vara i jävsituation. Man ska alltså inte till exempel döma i domstol för någon som man har en relation till exempel. För att då kanske man kan ifrågasätta opartiskheten. Någon som sitter på en förvaltningsmyndighet och ska fatta ett beslut om en viss person ska inte ha någon relation till den personen. För att det finns risk för att den personen inte kan vara opartisk. Ja, vi går vidare med rättssäkerheten. Om det är så att man har blivit frihetsberövad så har man rätt att få den frihetsberövningen prövad av domstol. Det är en annan del i rättssäkerheten. För att jag har ju sagt innan att det finns ett generellt förbud mot frihetsberövning. Som en del i fri- och rättigheterna. Men vi vet ju också att man kan frihetsberövas. Men då ska man ha rätt att få den här frihetsberövningen prövad i domstol. Och det här framgår av 2 kap. 9 §. Så att har man frihetsberövats så kan man vända sig till domstol och få dem att pröva för det är på rätt grunder. Och domstolarna ska dessutom, här slänga in någonting som inte, det ligger lite
helt annat kapitel som vi ser här. De ska vara självständiga, det är också en viktig del i rättssäkerheten. Varken myndighet eller riksdag eller regering får lägga sig i enskilda ärenden. Utan domstolarna agerar som en egen, de är separerade från de andra, från riksdag och regering till exempel. Och det är ju en viktig princip kan man tycka. Och det framgår av 11.3 regeringsformen. Sen har vi skydd mot så kallade diskriminerande rättsregler. Rättsregler som ju är till exempel lag och förordning och myndighetsföreskrifter och så. De får inte vara diskriminerande. Och det här framgår av 2.12-13, alltså andra kapitlet, 12-13 paragraferna i regeringsformen. Innebörden är att de här rättsreglerna får inte missgynna någon på grund av, och sen så nämner man de olika diskrimineringsgrunderna. Tillhörighet till minoritetsbefolkning 2.12. Etniskt ursprung 2.12. Hudfärg eller annat liknande förhållande, alltså utseendemässiga förhållande på något sätt 2.12 också. Sexuell läggning har vi också i 2.12, att man inte får ha lagar som liksom... Det här innebär att lagarna får liksom inte strukturellt missgynna någon med en viss sexuell läggning. Och kön har vi också i 2.13, det vill säga att får inte missgynna det ena eller det andra könet. Just, ni kan se här att de här... Där. 2.12, alla de här är 2.12 fram till kön som ligger på en egen 2.13. Och det har att göra med att man har vissa begränsningar eller vissa möjligheter faktiskt till diskriminerande rättsregler. Men som inte ska anses vara diskriminerande rättsregler. Man har faktiskt möjlighet att göra lite skillnad på könen. Och därför har man lagt, eller jag tror att det är därför man har lagt det här i en egen paragraf. Man kan göra undantag om syftet med undantaget är att nå jämställdhet. Därav så kan man alltså stifta lagar som säger, man skulle kunna stifta lagar som säger att hälften av alla styrelseledamöter i en bolagsstyrelse till exempel ska vara av det ena könet. Det vill säga att man har jämn könsfördelning inom den här bolagsstyrelsen eller inom alla bolagsstyrelser, så skulle man kunna lagstifta för att vi har det här undantaget i 2.13. Det här är ju en debatt huruvida man ska tolka detta restriktivt och inte använda sig av det här i för stor utsträckning eller om man ska göra det i större utsträckning, och det är ju en debatt som ofta drivs av till exempel feminister som har en politisk agenda för att göra vissa förändringar i jämlikheten mellan kön. Möjligheten finns, den är ett egen paragraf här, de andra hänger ihop i samma. Alltså skydd mot diskriminerande rättsregler. Ja, det här var rättssäkerhetsbegreppet. Hoppas att det var hyfsat heltäckande och förståeligt för er.